Ja, hur såg det ut? Ja du Karin, som vanligt i livet så är det både goda och dåliga nyheter. Och frågan är, vilken nyhet vill du höra först? Jag tar de goda nyheterna först. Okej, de goda nyheterna är att du är helt kariesfri. Det finns inget kavitet överhuvudtaget. Inget hål. Skönt. Det känns bra, du. Men det var en dålig nyhet också. Ja, du har parodontit. Du har grav parodontit. Alla tänderna måste tas bort. Va? Tas bort alla tänderna? Alla tänderna. Ja, det där var ett chockbesked och det kan faktiskt gå till så. Inga hål, men parodontit. Den här filmen ska reda ut vad parodontit är och vad du själv kan göra för att slippa få det eller skydda dig mot det. Så första frågan vi ställer är, vad är parodontit? Ja, parodontit, det är egentligen samma sak som tandlossning, som är vanligare ord att använda. Men jag tycker att tandlossning är ett lite olyckligt ord, för att det låter ungefär som man ska tappa alla sina tänder i övermorgon typ. Men det är ju inte det, utan det är en långsam process, och det är inte alls så att man måste tappa tänder, utan det går att stanna upp den här processen och förhindra att den går vidare. Så tandlossning tycker jag är ett negativt klingande ord. Det är bättre, tycker jag, att använda parodontit. Så vet då folk vad parodontit är? Det ska vi ta reda på nu. Det måste vara någon maträtt. Makrill med majinsås. Nej, jag har ingen aning. Ingen aning. Om jag säger så här, parodontit. Parodontit. Det är ingen dentist. Den har vi inte seglat ihop med, va? Nej. Nej. Träffar ni inte i Brasilien eller nej? Tyvärr, okay. Jag kan inte svara på det. Och parodontit är en infektionssjukdom som beror på bakterier som bor i munnen hos patienten. Kroppsegna bakterier. Så om de får fäste på tänderna och man inte får bort dem när man borstar, så kan de klättra ner i tandköttsfickorna. Och nere i fickorna så sätts det igång en reaktion där vårt immunförsvar går igång. Och vårt immunförsvar kan reagera väldigt häftigt på det här. Och om det reagerar häftigt på det, så kan det leda till att fäste runt tänderna helt enkelt bryts ner. Och det är egentligen vad parodontit handlar om. Och den går alltså väldigt långsamt över många, många år. Och man märker inte själv om man har parodontit förrän det har gått så långt att tänder börjar bli lösa i munnen. Men då har det gått jättelångt, och då kan man säga att det kanske till och med kan vara för sent att rädda vissa tänder. Så man ska ju upptäcka det här tidigt, så man får stopp på det hela. Det är väldigt vanligt med parodontit. Har du en känsla av hur många i Sverige som går omkring med någon form av parodontit? Ja, det beror lite grann på hur man räknar. Men man kan säga att kanske en 8-10% har en rätt så svår form av parodontit. Så alltså att man förlorar fäste och kanske också riskerar att förlora tänder. Och sen finns det då ytterligare kanske 20-25% som har en lindrig form av parodontit, där man gradvis förlorar lite grann fäste, men man kanske inte riskerar att förlora några tänder. Men sjukdomen i en svår form kan man säga att det är kanske upp till 10% som faktiskt har den. Och när man behandlar parodontit, då går man ju ner i de här fickorna, va? Så att skrapa tandsten gör ju väldigt många hos tandläkaren när man kommer dit på ett besök. Det gör ju de allra flesta tandläkare, och patienterna tycker det är skönt för tungan och sådär, för det sitter ofta här nere i fronten. Men att behandla parodontit, det är ju någonting annat, för då går man ner i alla de här djupa fickorna som är runt händerna, och så gör man rent och skrapar, och ibland finns det tandsten, ibland inte i de här fickorna. Så att det är någonting annat än att bara skrapa tandsten, utan man går ner och gör en djupare behandling. Och den behandlingen gör ju tandhygienisten.
Ja, det är mycket att hålla reda på vad gäller parodontiten. Men en bra grundgrej att ta med sig, det är att alltid fråga sin tandläkare eller tandhygienist, hur såg tandköttet ut? Och för att reda ut det här ytterligare så vänder vi oss till en expert som är tandhygienist. Ja, tandhygienisten är ju specialutbildad kan man säga på att hjälpa patienter med tandsjukdomarna, både parodontit och karies. Och när det gäller parodontit så hjälper vi patienten då att se till att det blir ett friskare status i munnen. Ja, då tänkte jag att jag skulle visa dig lite grann på de olika munhygienhjälpmedlen, alltså tandborstar och mellanrumsborstar, tandtråd och tandstickor som vi har här. Ska vi se vad som kan passa dig. Innan vi visar dig i munnen så tänkte jag visa på en modell som vi har så kan du se lite tydligare. Det som är viktigt att tänka på här, det är att du använder tandborsten, en mjuk tandborste förstås, med gnuggande rörelser. Tar en tand i taget och förflyttar tandborsten sakta över käken på det här viset. Men sen är det att det är de här viktiga mellanrummen som du har kvar. Och några av dina mellanrum här, de är rätt så breda och andra är väldigt trånga. Och då har vi olika borstar, olika mellanrumsborstar som har olika färg. Och färgen anger den storleken som är på borsten. Så till exempel här i det här mellanrummet så ska du använda den gråa borsten. Ungefär 10 gånger i varje mellanrum. Och där bör du också vinkla borsten fram och tillbaka för att få bort all plack som sitter på tandytorna. Det här med dålig andedräkt och parodontit, vill du reda ut det lite grann? Ja, alltså de bakterier som orsakar parodontit, de klättrar ner i tandfickorna och där lever de på produkter från blodet faktiskt, inte på socker som bakterier som gör hål i tänderna gör, utan de lever ner i fickorna och när de bryter ner produkter i blodet så bildas det illaluktande gaser. Och det kan lukta riktigt illa på en patient som har en långt gången parodontit. Så det kan man känna. Men det är ju samtidigt väldigt svårt att känna sin egen andedräkt. Och sen är det ju känsligt det där med andedräkt, för det är inte många som vågar tala om för någon kompis eller nära anhörig så att du luktar rätt kass i munnen. Alltså, utan det där är ju känsligt. Man tror att man behöver allt det här för att bli frisk i munnen. Men det kan jag säga att för de allra flesta av oss räcker det med det här som jag har i den här korgen. Jag har en bra tandborste, jag har något att göra rent emellan och så har jag en enkel tandkräm som innehåller fluor. Parodontit handlar om att vårda en kronisk sjukdom, i de flesta fall en kronisk sjukdom. Man kan faktiskt likna vid diabetes på det sättet att resultatet av behandlingen är väldigt beroende av patientens eget sätt att ta hand om sin sjukdom. Och där patienten kanske kan göra livsstilsförändringar som är nödvändiga. Till exempel att sluta röka om man håller på med det. Eller att vara jättenoga med sin tandborstning som krävs för att få bukt med sjukdomen. Du nämner rökning ett par tillfällen. Vill du beskriva dina tankar kring rökning och parodontit? Rökning är ju en av de starkaste riskfaktorer vi har vid parodontit. Dels så har man lättare att få sjukdomen och dels så svarar man sämre på behandling om man röker. Och orsaken till det är att rökning påverkar vårt immunförsvar. Det finns flera olika förklaringar till varför rökning kan inverka negativt på det här. Men det starkaste skälet är förmodligen att rökning påverkar vårt immunförsvar och gör kroppen sämre rustad att ta hand om den här infektionen helt enkelt. Ja, hej Andreas. Det här är Åsa från Sluta röka-linjen. Okej. Okay. Alltså, du sa rätt bra. Jag tycker det låter som det går väldigt bra, ja. Ja, när jag jobbade på den här parodkliniken så tyckte jag ju redan då, det var i slutet på 80-talet, att de patienter som inte fick friska, det var ju de som var rökare. Och när vi påtalade det så tyckte man ju då på den tiden att det inte var, att fanns tillräckligt mycket vetenskapligt underlag för att vi skulle kunna gå på så hårt med det på patienten. Så det är ju så skönt att idag finns det ju massor med vetenskapliga artiklar, så att det behöver man ju inte
alls jobba i den änden, utan nu gäller det att hitta en metodik som man lyckas fånga de som är rökare att förstå vinsterna de har av ett rökstopp. Om du tänker efter tandhygienisten som rökavvänjare, det blir mer och mer vanligt så att patienten också kan vänja sig vid det. Att här pratar vi rökning hos tandvården lite. Det är ju ett mycket lämpligt forum, för man träffar ju patienten när den fortfarande är allmänmedicinskt ofta relativt frisk. Och tänderna betyder väldigt mycket för en människa. Det är lättare att se att jag kan förstå att om rökningen kan göra att jag förlorar mina tänder. Men att kanske tänka sig att jag får en tumör i njuren för att jag röker, det har man svårare att ta till sig. Så en framgångsrik behandling av parodontit för en rökare kan vara att sluta röka? Ja, det tycker jag. Och det är faktiskt väldigt många patienter som slutar röka när man får den här diagnosen parodontit. Alla vet ju att det är farligt att röka. Det är ju väldigt sällan man säger till en patient att det är farligt att röka. Oj då, det hade jag ingen aning om. Det inträffar inte speciellt ofta. Så att alla vet ju att det är farligt att röka, men man röker ju ändå. Men det krävs ju bra skäl för att sluta röka. Och då är det ju faktiskt så att förlust av tänder, tandlossning, om vi använder det begreppet, eller parodontit, det vet man att det är en av de värsta saker som man kan råka ut för som person. Man har alltså gjort undersökningar och tittat på vilka saker man kan råka ut för som inte är livshotande, det är ju inte detta, så är ändå tandlossning bland det värsta man kan råka ut för när det gäller kroppsliga åkommor. Sen är det så att du har ju några tänder som står väldigt trångt också. Och då bör du använda tandtråden, för det finns ingenting annat som får plats där. Och då använder man den så här, att man tar den emellan tandytorna och sen så vinklar du den så här lite grann mot ena tanden. Och så lite grann mot den andra tanden. Ungefär 10 gånger också i varje mellanrum. Ibland är det ju så att man tycker att det kan vara bra att ha en tandsticka med sig. Kanske mitt på dagen, efter lunchen på jobbet. Och tandstickan ska vara trekantig och den platta delen ska vara mot tandköttet. Ta ett ordentligt tag och stötta upp fingrarna mot hakan. Och så gnugga mot den ena sidan av tanden och sen mot den andra sidan. Och det kan man också se. Tandstickan kommer ut på insidan. Parodontiten är oftast kronisk, så det är ett kroniskt tillstånd. Man måste alltid se till att göra rent. Man får liksom aldrig koppla av, inte ens på semestern, utan man måste se till att man gör det viktiga varje dag. Så en sammanfattning är att parodontit är en sjukdom som drabbar väldigt många människor. Vi har fått lära oss att det gäller att hålla rent ordentligt in emellan tänderna, inte röka och att gå till hygienisten, tandläkaren och fråga om hur ser mitt tandkött ut. Man brukar säga att svenskarna är oftare på Mallorca än mellan tänderna.